såg en nyhetsinslag i år som handlade just om hur man har släppt på kravet om alla att man måste vara ren, eller alkoholfri för att få schysst boende. Snart känner man inte haft talesman med drogfrågor. Ja, det är så fel. Ja, det är jag hoppas på att det finns en ände på det. Och ibland tänker jag nästan så att det finns ingen ände på det kanske. Om inte jag stoppar det. Men nu är apropå... Nej, det var bara det där med att man kanske inte det kan vara schysst att ge en bostad. Vad gör du? Gungar du lite grann? Absolut. Filip. Det där är så... Jag tycker det är så svårt. Alltså, självklart kan det vara en å andra sidan så kan man tänka sig om det borde vara en familj i ett hus, man får in en aktiv narkoman. Kom då. Kom då. Så det är en annan fråga. Alltså det är inte det. Liksom. Du är här för att spela din musik också. Ja. Men vi ska prata om data. Men vill du veta exakt vad man gör det här? Det här är ju så gott så intressant. Ja, det är enkel en varm eller ljummen chokladbakelse. Ja, men kom då. Smör, vispat och äggröst. Blandat ihop det här och så bakat det då till det. Färska jordgubbar. I sommar när man var liten sa man det är godare när det är misslyckat och de menar att det skulle vara så här. Mitt i mitten. Vad heter låten vi ska spela nästa gång? Allt jag håller av. Då ser vi fram emot det. Ja, det gör det. Och Snart åker du i backen. Gick det bra? Gick det bra, Sötnos? Det verkar så, va? Det är jag som spelar Sebastian. Jag menar samma, jag tänkte att vi får kort för